13 går bort också. Damn, det där. Just det, den. Mm. Hur känns det att vara med i Mello, Jenna? Jag är superladdad och det ska bli svinkul. Och jag tror jag kommer kunna njuta lite mer i år än förra året. Faktiskt kunna bara fokusera på att ha kul och sen att göra väldigt bra ifrån mig på scen. I Will Wait handlar om äkta kärlek och att man väntar på den. Och jag känner verkligen att jag kan relatera till det. Vilket gör att låten, jag kan sjunga den från hjärtat. Och det är häftigt just för att jag inte ens har varit med och skrivit den. Men jag kan ändå känna att det är min. Ja, mitt nummer, det baseras mycket på ljus. Och vi kommer jobba så att man får en feeling av att jag är i ett eget rum. Och det handlar mycket om precision, men jag jobbar ju med proffs. Vi kommer sätta det. Exakt. Du behöver inte tänka på om du ser dem. Benke, han är bättre till och med än vad man tror, tror jag. Han har så sjukt mycket idéer och det är både spännande och galet att jobba med honom. Jo, så här. Jag har en liten metod att jag lyssnar på låten bara en gång först. Och då får jag liksom någon form av bild och någon känsla för vad jag uppfattar i låten. Och då uppfattade jag såklart att den handlar om väntan. Och då försökte jag skapa mig en bild av det, associera kring det. Och då tänkte jag på, långa skuggor. Jag tänkte på någon form av pendelrörelse med tid, något tick-tack. Någonting med, som har med klockan att göra liksom. Och utifrån det så har vi skapat hela bilden av numret. Så att vi jobbar med skuggor och vi jobbar med liksom, mycket med ljus och ganska mycket precision för att skapa liksom, en riktigt, riktigt cool effekt. Men samtidigt hitta ett känslomässigt värde så att det känns som att det är någonting som griper tag i den person som tittar och lyssnar på det.